Ja, precis, matchen då mot Polen, kan du berätta lite? Ja, det blev ju en ganska stor förlust. De gör det ju bra och är väldigt effektiva och vi kanske inte gör vår bästa match, men vi blickar framåt helt enkelt. Hur är det att möta ett landslag? Jo, men det är ganska speciellt. Det känns ju nästan som att de är lite på toppen av sitt tagg, medan vi kanske har gått ner oss lite i och med att vi har uppehåll. Men speciellt, men de är ju väldigt sammansvetsade, det kan man ju säga i alla fall. Och häftigt att ha VM här hemma i IFÖ Arena. Ja, absolut. Och vi får ju ändå önska dem all lycka till i VM då. Hur skulle du sammanfatta er säsong så här långt annars? Jo, men vi har väl gjort en del väldigt bra prestationer och en del lite mindre bra prestationer. Men vi börjar få ihop det tycker jag. Och det kommer bli spännande att se vad vi har att ge sista halvan då. För egen del, hur tycker du det har gått? Jag började väl lite knackigt skulle jag säga. Men nu börjar jag komma igång mer och mer. Så att, det blir nog kul att se vad det kommer landa i till slut. Vad kommer din fokus ligga under VM-uppehållet? Fys skulle jag säga. Och vad ska vi förvänta oss då när andra halvan drar igång? Jag tror att vi kan förvänta oss ett mer sammansvetsat lag som har bytt lite taktik, om jag får säga så mycket.